Då är det öldags på Kurrebergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta, så häng med här så kollar vi vad som finns i kylskåpet. Jag har tre stycken som jag tänkte, jag vet inte vilken av dem jag ska ta, det är så jävla svårt. Den ena är ju den här Omnipollo Implenty, det är en marshmallow brown imperial stout. Den låter trevlig, det är den dyraste av de här. Sen har vi, den kostar 90 spänn. Så man tänker, den ska väl vara goda. Sen har vi Lorelei, också från Omnipollo. Och den Imperial Porter. Det är Imperial Porter alltså. Det är inte riktigt stout, utan det är mer porter. Men det är ganska lika. Så att coconut maple syrup, ja. Och sen har vi den här. Den här kostar 90, den här kostar 70 och den här kostar 50 spänn. Så att den här är väl den som är mest prisvärd. Och det är från Stigbergets, det är deras Mösatöva Kärleksmums Stout. Så jäkla svårt, jag vet inte vilken av dem jag ska välja. Men jag tror jag ska ta den där. Av någon anledning. För att jag alltid vill dricka en Lorelei, jag har aldrig testat dem. Så jag tänkte, men vad fan, jag ska väl ta och testa en Lorelei. Så jag tar väl den här då. Den kostar 70 spänn. Lorelei. Som är en Omnipollo Siren. Står det någonting? Coconut 6th Anniversary. Coconut Maple Toast Imperial Porter Brewed with Toasted Coconut and Maple Syrup. Kommer in på 10,5%. Och är en 33 centiliters flaska. Och bäst före. De skriver väl det på kapsylen här. Det tycker jag är dåligt med Omnipollo. De skriver alltså bäst före datumet på kapsylen. Om man ser knappt vad som står. Så jag har märkt att det står ofta sådär på deras öl. 2010-2024 håller den här till. Och det här är kostar 70 spänn, 69 spänn då. Vi kör den här nu. Jag har ju några stouter där, jag måste dricka några riktigt grymma liksom. Så dricka stout, kolla på Star Trek. Glas. Jag sköljer den här först. Sådär. Nu blir upphällningen lite bättre. Så, häller vi upp. Det ser ju väldigt, väldigt svart och fin ut. Bra om man kan få till en liten skumkrona här. Ingen skumkrona alls. Tråkigt. Gjorde jag en konstgjord skumkrona där. Oj, oj, oj. Långsamma bubblor. Kolla på den här. Långsamma, fina, små, tjocka, kompakta bubblor. Man hör bubblorna också. Ni hör va? Bra skumkrona blev det. Men nu gjorde jag ju en konstgjord sån här, ni vet. Den ser ju tjock och fin ut alltså. När man tittar på hur den här beter sig så ser den jävligt nice ut. Espresso färgad skumkrona där. Med, vi ser väl att bubblorna försvinner sakta sådär. Men alltså, den ser ju fett oljig ut alltså. Riktigt oljig. Oljig. Kaffe. Den ser trevlig ut alltså. Vi tar och doftar. Första gången, jag har aldrig druckit en Lorelei. Men jäkla mycket kokos och trevligt. Det är därför den blir så här oljig i skumkronan. Det är kokosen. Maple syrup. Vi har alltså sirap också. Mörk sirap. Nötigt. Och kaffe. Och en hel del choklad också. Som en chokladbakelse med någon form av kokos. Lite liköraktigt. Det drar lite åt likörhållet där.
Tung choklad. Riktig efterrätt alltså. Riktig efterrätt. Skumkronor på dissipating. Men vi dyker in här och får ta en ordentlig klunk. Skål. Syrlig, som en porter kan vara. Syrlig. Någon form av söt lakrits, trevligt. Syrliga bär, lite syrliga röda bär. Bränd, maltig, väldigt rostad malt. Även rostad kokosflingor. Mycket kokos är det i den här. Den känns oljig, smakar oljigt, oljig konsistens i munnen, väldigt fyllig, ganska söt, medel i sötman tycker jag. Medel till i hög i sötman. Inte maxat, men den är hög. Medelhög där då. Beskan som sagt, den är rostad, tobak. Rostad kaffe, rostad kakao, rostad. Jag har sagt de här. Den är också väldigt tung bröd. Tung bröd, alltså mörkt rågbröd. Och den är också lite syrlig där. En ganska trevlig öl. Tobak, det sa jag va. Den kanske nästan går lite mot rökigt den här också. Nästan att den. Den går lite mot rökigt. Bra mycket rostade smaker och med trevlig kokos touch som bara hänger med. Smaken är fortfarande kvar i munnen. Det här är riktigt nice smuttare. På 10,5% är den väldigt fyllig och trevlig. Ja. Och sen har den här lakritsen också. Någon söt, enkel lakrits. Inte salt lakrits möjligt. Eller? Nej. Men det finns söt lakrits där. Jag tycker den här var väldigt bra. Men däremot den kostar 70 spänn. Det är väl det. Det kostar 70 spänn för en sån här. Och det är mycket pengar. Och jag vet inte vad den kostar idag. Den kanske kostar ännu mera. Men jag har alltid velat testa Lorelei. Den känns mastig. Och jag vet att det finns många Lorelei där ute som är typ ekfatslagrade, barreled aged på whiskyfat eller konjakfat och sådär. Men den behöver inte vara fatlagrad. Den här smakar ändå nästan som att den är fatlagrad. Jag tror att det är på grund av att den är så mycket kokos i den här. Imperial Porter Brewed Toasted Coconut and Maple Syrup. Ja. Riktigt bra öl. Cooler Beer Approved. Lorelei Omnipollo. Jävligt tung, fyllig, havretung, skön öl helt enkelt. Hade varit trevligt om den kunde få någon form av skumkrona som är kvar. Men den är fett oljig så den drar väl lite mer åt den här oljiga, liköriga hållet. Men den är jävligt bra. Den får minst en 4 utav mig. Ja, jag tycker den var nice. Minst en 4. Röda bären, syrligheten kommer fram där. 4,25 kommer jag nog ge den här. Så det blir mycket väl godkänt minus. En bra stout. Helt klart en bra stout. Är den bättre än Omnipollo Mudcake Pecan? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker Omnipollo Mudcake Pecanen är mer min smak. Speciellt när den är färsk. Den smakar bättre. Den här är mer porter. Mera lakrits. Lite syrligare. Men ändå jävligt nice. Men 50 spänn för en Omnipollo Mudcake Pecan. Eller 70 spänn för den här. Jag hade valt Mudcake Pecanen lätt. Speciellt om Mudcake Pecanen från Omnipollo. Om den är färsk.
Eller typ så här precis bryggd möjligtvis. För att jag har märkt mudcaken, förr i tiden då var det mycket sediment här i botten på de här flaskorna. Men det är inte det längre. Så att de håller sig inte lika länge tycker jag. Och den blir inte lika fyllig. Den kanske till och med tappar lite smak. Men jag har haft den här i alla fall i kylskåpet säkert 3-4 månader. Eller 3 i alla fall. Eller ja, 3 månader. Ja. Men jag kommer ge den här 4,25. Mycket väl godkänt minus. Kan rekommendera Lorelei. Bra öl. Bra porter. Imperial Stout. Porter. De säger ju porter. Coconut Maple. Ja, Imperial Porter. Ja, men vad är det så mycket så stor skillnad mellan porter och stout egentligen? Den är ganska, ganska lika. Speciellt om man lägger i massa ingredienser som här. Så, ja. Det var allt för mig. 4,25. Mycket väl godkänt minus. Vi ses. Skål.